Ora. Rock 3. Då. Ja, den testa. Har du en soppa? Vänta, men den funkar inte. Ja, men den funkar inte. Ska jag bort luftmassorna? Testa! Luftmassmätaren. Kör! Testa! Kör igen, testa! Gasa lite samtidigt! Kör! Vänta, låt den gå på... Men den har inget hår. Vänta, jag kör. Jag har en sprut. Ja, start. Ja. Öppna spelet. Full gas och kör. Full gas. Kör. Kör. Kör! Testa! Släpp lite på gasen! Ja, precis. Stäng nu.